Jo, tjena allihopa, hoppas allting bra med mitt namn är Melhansius och jag sover inte längre. Men i den här videon ska vi reagera på hemska svenska TikToks. Det var väldigt länge sedan vi gjorde en sån här video och ni vet varför, det är för att jag inte orkar. Men jag känner mig på lite halvdåligt humör idag och jag tror inte att det går att rädda upp. Så jag tänker att vi kör en TikTok-video helt enkelt. Bakom mig ser ni en glänsande, vacker röd soptunna och den fungerar så här. Att se en TikTok som jag avskyr så in i hejdundrandes mycket, så att det finns inget annat rimligt att göra än att slänga den i soptunnan, så kommer den hamna i soptunnan. Låt mig ge ett exempel. Här kommer en liten dirty fråga från den här random mannen då. Sex i en bil eller i havet? Vet du vad? Ställ aldrig en sån fråga till mig igen. Nästa gång du ställer en sån fråga kommer den hamna i en bil i havet. Så då gör jag så att jag tar den TikToken, skrynklar ihop den till en liten liten boll och sen slänger jag den i min soptunna. Så då vet ni, skräp hamnar i skräptunnan. Men någonting som inte är skräp är dagens samarbetspartner, spelfabrik.se. Spelfabrik.se är en hemsida som säljer spel då. Kunde ni gissa det? Men så är det i alla fall, och de gör även sina egna spel. Och ett spel som jag vill klicka hem, som jag faktiskt har klickat hem, är ett spel som heter Krypterat. Och på tal om TikTok så har jag sett det spelet ploppa upp då och då. Kika in det här. Snöskum här. Snöskum här. Nej, skoja. Men det är alltså krypterade ord som du ska lista ut vad det är. Om ni har kompisar som tycker om en så är det här en grymt bra julklapp till dem. Det är också en bra grej till en första dejt. Tänk om ni har en stel första dejt. Det går lite knackigt. Isen bryts inte. Det behövs en isbrytare. Då är sådana här spel fantastiska. Det vore coolt om du kastar den till mig. Kan du göra? Här har vi spelet Krypterat. De har även gjort en familjeversion. Jag tror inte att det här är någon snuskversion. Jag tror bara att den här är som vi kan spela med våra bebisar om vi vill. Jag tror att jag är bra på sånt här. Jag är en krypterad man. Duce bag. Duce bag. Duschbag. Ja. Efri i frakt. Efri frakt. Efri. Efri body. Fraktfritt. Ja, men läs ordet. Kan inte vara fraktfritt. Efri frakt, tack. Josefina, du gråter. Ett fritt frack, tack. Nej, är det fri frack? Nej, eller fri frack? Jag sa ju det. Nej, du sa fraktfritt. Fraktfritt. Du har inte sagt fri frack. En fri frack. Ja, men det. Ta hand hem psyk klar. Tandemcyklar. Ja. Snyggt. Den var bra. Jag trodde inte skulle sätta tack, den. Tack, tack. Vi måste vara till dina föräldrar ikväll. Ska vi dit ikväll? Jag förstår att du skulle tycka det var kul. Mm. Men vi har haft mycket roligare än vad vi trodde. Mm. Det här är ju en perfekt där flytta in present. Eller ja. Inflyttningspresent heter det. Mm. Jag är en katt. Så hörni, gör mig och er själva en tjänst och testa Krypterat. Klicka på länken i beskrivningen för att skaffa spelet. Det är supersnabb leverans och det är gratis frakt. Tusen tack till spelfabrik.se, nu drar vi igång med videon. Så hörni, luta tillbaka för tusan, ta något trevligt att dricka. Jag dricker såklart min fantastiska jostövel. Ge videon en like om ni vill att jag gör fler TikTok-videor. Nu kör vi. De som kan knarka normalt. Hon är avundsjuk på de som kan knarka normalt. Jag vet inte fasen vad det innebär. I min mening är det inte normalt att knarka. Alltså jag är ledsen. Det tog inte lång tid innan soptunnan fick mat. Det där var en värdelös TikTok. Knarka inte. Och om ni ska knarka. Jag är på att säga knarka normalt. Vad fan håller jag på med? Nu blev jag som hon. Men alltså jag ska ju på den här dejten ikväll. Hon ser så snygg ut och jag är ju så taggad. Vi ska träffas och dricka vin. Jag ringer dig sen. Hej Frida! Jäklar vad lång du är. Ja. Ska vi... Är du rädd för att det här ska hända dig på dina dejter? Fear no more. På dejtingapp med smitten så kan du inte bara... Alltså fy fan för dig. Alltså jag vet så... förbannat trött på den här skiten. Och det är ett samarbete det här. Man ser det allt för ofta. Tjejer som egentligen mobbar och trycker ner och kränker killar som är korta. Och det är så jävla dåligt. Jag har sagt det så många gånger i den här på min YouTube-kanal. Och det är värdelöst. Och nu har den här ytliga tjejen, för det är vad hon är, till och med gjort ett samarbete med Smitten Dating. Och det är en dating-app jag aldrig kommer använda. Jag kommer fortsätta med Tinder. Det här företaget har godkänt den här videon. Som är body shaming. Det är body shaming. Rakt av. Och det har de här godkänt och tycker är jättebra. Och den här Frida tycker det här är jättebra med body shaming. Föreställ er
att jag gjorde ett samarbete med Smith & Dating, vilket jag aldrig kommer göra. Däremot Tinder, jag gillar den. Hur som helst, om jag skulle göra ett samarbete med Smith & Dating och jag gör exakt en sån här video och sen så är jag som spelar tjejen har gjort mig själv överviktig, att jag är tjock, och jag säger: "Hå! Vill ni inte att det där ska hända dig, att ni ska träffa en fet tjej? Skaffa Smith & Dating." Jag hade fått en sån hatstorm så jag hade varit tvungen att flytta till Nicaragua med min familj. Förstår ni? Och det borde jag få också om jag gjorde så. För det är skitdumt. Jag skulle aldrig göra något sånt. Men det jag försöker säga är att det är inte okej det här som hon gör. Och vi måste ta bort denna normalisering av att kritisera ofta då killars längd. Det är skit. Lägg av med det där. Jag är skittrött på det. Jag skulle aldrig attackera någons inkomst som det där är. Jag lever på precis samma sätt, att jag få betalt av samarbeten och sånt där. Men jag måste ändå få säga att det här är skit. Det är skit. Ja, alltså soptunnan finns ju av såna här anledningar. Tack för att du finns, soptunnan. Du har bra längd. Hej, Emil, va? What the? Alltså den där muschen, den börjar bli riktigt stabil, alltså helt ärligt. Tack Simon, det värmer. Din mörse var ännu vackrare. Jag har ju den för att det är november, det är mustaschkampen månad, och man ska, om man kan, hjälpa till mustaschkampen. Jag har skänkt 5000 kronor till mustaschkampen. Jag lägger en länk i beskrivningen om ni vill donera någonting. Man kan donera en krona eller två, vad man vill. Allt hjälper, men vi ska bli av med den här jäkla cancern. Jag är så trött på den. Kaviteten suger, vi vet. Ja, men det är inte kvaliteten som gör en bra video alla gånger, utan det är innehållet som gör videon. Jag har bra kvalitet på videon, men pissigt innehåll. Tjena TikTok. Tjena TikTok. Vi är två halva av en hel idiot. Tjena TikTok. Okej, innehållet sög ännu mer än kvaliteten. Ja, det här var fruktansvärt. Tjena TikTok. Tjena TikTok. One night stand, det låter så himla tråkigt. Varför inte säga ett stickprov istället? Bam. Ja, de slutar sina videor med bam. Ja, de var ju gulliga. Det är inte fel på den kvalitet, det är fel på. Det här ska du aldrig göra, spiritual edition. Det första du ska fokusera på i ditt sovrum, det är att aldrig ha en spegel i sovrummet överhuvudtaget helst, men absolut aldrig vänd mot din säng. Det här finns det faktiskt forskning bakom, och all forskning tyder på att folk sover sämre, vaknar upp på sämre humör och mår mer dåligt under dagen om de har en spegel mot sängen. Det forskningen bevisar. Tror ni forskningen bevisar att det spelar någon roll om man har en jävla spegel i sitt rum? Det är så lätt att säga, många säger så här: "Ja, men det är faktiskt vetenskapligt bevisat. Ja, forskningen tyder på." När fan har du läst en forskningsrapport? Har du någonsin gjort det? Eller har du bara hört det någonstans och sen tror du på det? Som ett får! Var en varg. Läs en forskningsrapport. Har jag läst en forskningsrapport, kanske ni undrar? Det har jag inte gjort än. Jag säger heller inte att det är vetenskapligt bevisat utan att faktiskt kolla upp det. Det sägnen säger, det är någonting verkligen som är mycket, mycket djupare än så. Och det innebär att den här spegeln är som en portal från våran värld till en annan, och att... Det blev så mycket värre än vad jag trodde det skulle bli. Jag tänkte ändå att hon bara säger: "Ja, men solen kan reflektera i ögonen på dig, det är därför du vaknar av spegeln." Men det blev mycket värre. Det är en portal till en annan värld, hörni. Har någon spegel här? Nej. Tur det. Det sägnen också säger, det är att om du har en spegel i ditt sovrum, så när vi väl sover så är ju själen ute på sin resa. Själen sover ju inte, det är bara kroppen som sover. Och att då kan själen komma vilse och ha svårt att hitta tillbaka till din kropp, vilket gör att du dör. Det säger sägnen. Det säger sägnen. Nu har hon släppt vetenskapsrapporten helt. Annan sak som du aldrig ska ha i ditt sovrum, det är en stol som vetter mot sängen, alltså att den står mot din säng. Ja, det kan jag ju förstå, men det är bara för att det är jävla creepy. Det är för att då vet man att en vacker dag så vaknar man upp med någon fuckface som sitter på den där stolen. Det är ju onödigt. Varför skulle man ha en stol riktad mot sin säng? Då är man faktiskt sjuk i huvudet på riktigt. Det hade hon ju inte ens behövt säga. Det är som att säga, ja, man ska inte ha ett shotgun riktad mot sin kudde. Jag känner mig arg och irriterad idag, men då blir jag också lite mer ärlig. Men jag vet inte, ibland känner jag mig som en dålig människa faktiskt. Tro aldrig att du är en dålig människa. För det är du faktiskt inte. Du är ganska fantastisk. Du får andra att skratta. Du får andra att le. Då får man hoppas på att de nära och kära och de du har varit snäll mot finns där för dig också. Om inte annars kan du alltid förlita dig på att jag finns där. Jag finns alltid här för dig. Jag känner inte dig, legendary boy. Det betyder ingenting för mig att du finns för mig. Nada. Ja, men skämt åsido, det var väl fint sagt av honom. Han menar väl väl, men... Det är för dåligt. Förlåt. Nej, det var bra. Det var bra.
Lägg av. Min partner, min sambo. Alltså, svenska kvinnor, hur skäms ni inte? Jag tycker det är dags att vi kvinnor höjer vår självrespekt och slutar att bo med män eller, God forbid, ge barn till män som vi inte är gifta med och som inte försörjer oss. 1800-talet ringde, de vill ha tillbaka sina värderingar. 3 timmar utanför Stockholm hittar vi ännu en av Sveriges 10 största klubbar. Välkomna till Ritz. Nattklubbar, jag har svårt för det. Jag skulle hellre fika med Bockstensmannen än att gå på en nattklubb. Men kul för de som gillar, och går ni på sånt så har hörselskydd för tusan, för det är högt. Bjud mig på era nästa fest förresten. Nu har jag officiellt tappat mitt förstånd, så vi ska göra... Häng med på intim piercing spontant en tisdag. En dag tar en väldigt spännande vändning när man en tisdag i november väljer att pierca sin snopp. Hallå? Ja. Visst har du droppat in för piercing just nu? Det har jag. Perfekt, för att jag fick ett spontant infall och jag känner att jag vill göra en intim piercing och jag vill göra det nu. Ja, då kör vi. Mm. Aj, det var inte så bekvämt. Ja, jag vet inte var sånt där går och hur det funkar och var det sitter, och jag vill egentligen inte veta heller. Men jag kan säga så här, jag hade hellre suttit i fängelse. Helt seriöst, 2 månader hade jag hellre suttit i fängelse än att pierca min pung eller snappi. Dash kleine krokodil. Jag känner en kompis, jag vet inte om jag har berättat det här. Men jag hade, vi är kanske inte kompisar längre. Mest på grund av det jag ska berätta nu. Peter dansar och ler. Då fanns det ett tält där med en man från Grekland som tatuerade och piercade folk. Och min kompis brorsa sa till han att, du, jag bjuder dig på en snopppiercing om du piercar snoppen. Och han gör det. Han får ingenting för det. Han slipper bara betala en 5 hunkar för det. Och en random gubbe i ett osteriliserat tält kör in en nål genom hans snappi das kleine krokodil. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? Och sen så kommer vi hem till han. Och det är så mycket blod. Jag vill inte prata om det här någon mer. Det där är det värsta jag hört. Gör det inte i tält på Karlstadfestivalen eller något sånt där skit. Gör det ordentligt om ni verkligen känner att ni vill göra det. Ja, inte Dash Kleine Krokodil. Jag hade förträngt det där. Jag skulle aldrig bli tillsammans med ett barn. Men sen så dessa barn kan ju växa upp och kanske då vill jag bli tillsammans med mig. Mm. Tycker du ser inte något fel med det? Nej. Alltså, det här måste ju vara ett skämt. Är det här någon ny intervju som jag har missat eller? Det är på grund av sånt här som du inte får leka med YouTube längre, Pontus. Det är på grund av såna här konstiga saker. Varför utsätter du dig för sånt här? Varför? Va? Hur klumpig får man vara? Jag snackar om en soptunnan-video. Vem vore jag om jag inte stängde den här i soptunnan? Locket in. Till nästa kille som hon skaffar. Behandla henne bättre än vad jag gjorde. Hur bra behandlar du henne? För att så, hur bra som helst kan man inte behandla någon. Vilken crunchy TikTok. Han vill väl att hon ska se den här och bara... Behandla mig visst bra, Elias med Z. Stackaren. Vi ser vidare. Hade jag kunnat få din snap? Nej. Hade jag kunnat få din snap? Flirt smileys. In parentes. Har brud. Men han vill ändå ha din Snapchat. Va? Förresten om... Om det är någon tjej som tittar på den här videon och är fager så att säga, så kan jag få en snap. Jag har brud, men... Oh, hell no. Det här var ju en rolig kille. Om du gillar piercingar, tatueringar, om du gillar sena kvällar med vänner, supa, lyssna på musik och smala killar. Låter som min kontaktannons på Tinder tidigare. Så är han perfect. Alltså, ja men Elias, han vet vad han vill ha, eller vet han det? För han har ju en brud, men han vill ändå ha folk snap. Mamma varnar mig för droger, men inte för lösa luder. Okej, vi lämnar Elias där. Jo, men hörni, det var den videon. Tusen tack för att ni tittade. Och glöm för tusan inte att kolla in länken i beskrivningen för att testa spelet krypterat. Det skulle göra mig skitglad. Ge videon en like innan ni drar vidare här på YouTube om ni vill att jag tittar på fler hemska svenska TikTok-videor. Så hörs vi snart igen i en helt ny video. Bam!